Att vara en bra kompis. Hur vi är mot varandra spelar stor roll för att alla ska trivas. Det är många människor i en skola och det är inte alltid lätt att vara sams. Men det finns mycket vi kan göra för att det ska bli bra. Både för oss själva och för andra. Vi hittar på något. Ja. För det är viktigt att alla får känna sig trygga och kan trivas i skolan. I den här filmen får barn själva berätta hur man kan vara en bra kompis. En bra kompis ska ju vara någon som är där för dig när du verkligen behöver den. Den ska ju stå upp för dig, för om du blir typ mobbad eller någonting, då måste den ju säga till en vuxen. Och varför det är bra att vara schysst. Om alla skulle vara schyssta kompisar i skolan, då skulle det kännas superbra att gå till skolan. Hej, jag heter Åsa. I filmen träffar vi också Åsa från stiftelsen Friends. Att vara en bra kompis är att göra bra saker för varandra på olika sätt. Att stötta varandra, att ge varandra pepp, men sprida positiv stämning. Och det kan ju få någon annan att våga vara schysst mot någon annan. Alltså att sprida de här ringarna på vattnet brukar man ibland prata om. Barnen berättar bland annat om hur det känns att vara utanför. När jag började igen i skolan, då var det lite läskigt ändå för att jag kände ingen där. Men det har varit att vänner har varit sjuka, så kanske man inte har någon att hänga med. Och sen så får man liksom inte vara med någon annanstans. Det kan vara väldigt jobbigt. Vi pratar också om att det är viktigt att våga säga förlåt. Om man är lite taskig, då känner man sig nog typ skyldig. Alltså efteråt när man har förstått att man är taskig. Då känner man väl lite skyldig och säger, men det där skulle jag inte ha gjort. Det känns skönt att säga förlåt, för då blir allt bra. Och att det är bra att sätta stopp för sånt som inte känns okej. Vad gör du? Så där får man inte göra. Han blir ledsen. Vi får också veta varför ordet hej är så viktigt. Att säga hej, det kan få någon att känna sig sedd. Och det kan också sprida de här ringarna på vattnet av att göra bra saker för varandra. Jag ser dig. Hej. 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 Ska vi leka? Okej.